Jag är alltid glad när jag åker till jobbet. Förväntansfull. Jag ser fram emot mitt jobb. Nu jobbar jag ju på olika ställen. Jag jobbar ju både på mottagning och så jobbar jag ju hemifrån och hemma hos familjerna. Men varje gång jag åker hit till Huddinge känner jag mig extra glad, för då tänker jag på de kollegor jag kommer träffa. Jag började här som ganska ny barnmorska. Då hade jag tidigare bara jobbat på barnmorskemottagning. Började här på eftervården. Och efter det så började jag jobba med födslar. Och sen tilläts jag att växa mycket. Jag har blivit handledare, fått handledarutbildning. Började jobba som koordinator. Och senaste tiden så jobbar jag i det här projektet Min barnmorska. Arbetet som min barnmorska är ett arbete där man följer kvinnan under graviditeten. Vi tar tillsammans i mitt team då hand om 13 kvinnor varje månad som vi följer enligt basprogrammet. Tar kontroller på barnmorskemottagning och sen har vi beredskap. Så när kvinnan kommer igång och föda så ringer de till oss och vi följer med hit till Huddinge och bistår födseln som ansvariga barnmorskor. Sen har vi också eftervård i hemmet för våra kvinnor och vi bistår också hemfödslar. Jag känner mig ofta stolt över mitt arbete. Jag känner nästan varje dag att jag gör ett bra jobb faktiskt. Det är svårt att välja ut något särskilt, för att det är nästan alltid det senaste som jag tänker mest på. Men vissa kvinnor, vissa situationer lever ju alltid kvar.